Yo, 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 what's up, pippelos? What's up, what's up, what's up? Då ska vi se. Jag ska försöka ge mig på level 41 igen. Ja, jag har S1, extra liv. Vi kör. Fast det går bättre denna gången. Medium level 41, wave 1 av 10, kom igen. 1, 2, 3, go. Just play dead. Kom igen nu. Extra liv med, jag tror vi fan inte misslyckas med nu. Kan inte säga för mycket, men kom igen. Wow, de här jävla bomberna är livsfarliga. Ja, wave 6 på vapnet i alla fall. Fan, det är dåligt. Wow, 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 wow. Kom igen nu, ge mig mitt plan för helvete. Ja! Wow, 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 wow! Shit, jag hade så gjort ett mål för helvete. Yes, nu kom mitt plan. Wave 6 of 10, så kom igen nu. Oh, det är den där jävlen alltså. Japp, jag visste jag skulle ta mig. Mm. 7 av 10, kom igen nu, jag har M1. Så come on. Kom igen, kom igen. Förlåtte. Jag har S1 nu, så kom igen. 8 av 10, kom igen nu. Bara play dead för fan. What the fuck, missade jag mitt plan? Men vad fan du? Wow! 9 av 10, kom igen. Fuck att jag missade mitt plan. Det var ett nytt plan som jag är. Haha! Ja, jag är glad att jag fick mitt plan nu. Hey, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, 10 av 10, 10 av 10, fan, what the hell? What the fuck är detta? Bara dö, play fucking dead. Jag tänker inte ge mig, dö! Jag ska klara av den här leveln. What the fuck, vad han skickar? Dö för fan! What the hell? Pirate King. Jag har fått ett nytt plan med som heter Pirate King. Det här var riktigt jävla nice. Men level 41 är klar. Så thank you people, så ses vi senare. Bye bye.